Jul. Julklappar. Jag vet inte vad jag ska köpa till henne. Det blir alltid fel. Fan man än köper. Det behöver inte bli fel. Det finns en klapp som passar alla. För bli nöjd till jul behövs mer än glögg och mandel. Fixa klapparna med presentkort från Skurups handel. Skurups handel med hjärtat i skur.